she's putting all of her cards down on the table, knowing there's no way that she'll be able to win this one. But she's somebody. Okej, okay, nu har vi köpt mat. Vad heter det? Du tog en mozzarella tomat smörgås, 10,90. Mm, så smakar skit, säger den. Och sen jag tog en... Oj, satan, se på den här. Som är ost och skinka. Nice. Fast det var vitt och styrt, 30 euro för någonting som kanske kostar typ 8 euro annars. She's wondering if it's gonna feel like she's forever. She's somebody else in the making. First, she just gotta stop all the faking, and she'll be there. But she's wondering if it's gonna... No, yeah, for fun. Welcome to Antalya. You need to go to the Istanbul 32. Nu ska vi se vilken buss vi har här. Av alla. Oh my god, det här är så stort. Det här var inte så nice heller. Okej, okay, nu är det kvart i tre. Ja. Frukosten börjar om 4 timmar. Kanske vi behöver inte så. Ja, tänker jag. Ja, men nu är jag i alla fall i bussen. Tacka Benki. Nu börjar det. Mustafa. Busschauffören heter Mustafa. Oj. Oh my god, hörni. Vi är freaking här. Först här kommer vi till vänster. Oh. Det är fan nice badrum ändå. Det är ändå en nice badrum. Och sen här, se vad stor spegel, Jona. Ja. Vet du vad nice, outfit-spegel. Sen här kommer vi. TV, skrivbord. Vi har 3 sängar. Och sen här. Du får sova på den. Va? Jag får sova på den och du. Nej, det är tvärtom. Och sen här har vi. Oh my god. Det är fan ändå högt upp. Okej, vi får se hur det ser ut här imorgon, men fy fan, jag är typ rädd att gå här. Oj, där är någon pool i alla fall. Just det, och vi har ju också all inclusive, så nu har vi allt här i minibaren. Jag var inte så mycket. Vad vill du ha? Vad vitt är det här? Kisilej. Okej, nu vitt är nice. Det finns te och kaffe här om vi vill. Och det var en som kom liksom upp med oss till rummet, men det är som så här. Vi har som inte massa mynt med, så vi kunde som inte ge massa tips och sånt. För vi var inte förberedda att man ska ge typ tips till alla. Så att det känns lite stelt. Oj, jag har en massa mynt. Men nu är... Det på riktigt funkar. Ja. Varför har man en telefon vid vässan? Jag vet inte. Jo, men så nu är klockan... Vitt var bra. Vad heter det? Receptionist. Receptionist. Ja, glöm bort att ge nycklarna. Han jag bara, när vi har all inclusive ska vi inte ha någon band så att man ser. Han bara, just det. Sen så mitt är så här jävla löst. Och sen så glömde han att ge oss våra rumsnycklar också. Jag tänker bara att var den där kravgård. Jep, så nu så ska vi sova typ 3 timmar före vi ska vakna. Nej, men fy fan vilket kaos det blev med mina p-pillers-grejen. Alltså det var helt, vi höll på i liksom 4 timmar. Vi ringde en sjuhelvetes mycket i olika ställen och det var bara sick att jag inte kunde få ut det på något vis. Jo, så det blev kaos med det och sen så det här blev vårt tåg försenat. Typ en halvtimme. Och vi hade ett annat tåg som skulle gå liksom till flygplatsen.
Så då vet vi inte vad vi ska göra då, men så hoppar vi på ett annat. För några andra sa att de också skulle göra det, för ingen typ kolla biljetterna, alltså I don't know. Så ja, det har varit kaos idag, och sen nu var flyget också typ alltså 40 minuter försenat. Ja, så att vi skulle egentligen vara här 1, men vi var här typ 2. Och sen så tog det shit längre med det här luggage och det, I'm so sorry. Och bussen, så det var ändå typ 40 kilometer. Men ni ska få hänga med. Oj, på den här. Okej, cheers, första skålen. Med papper och kaffe. Och jag glömde också mitt bankkort. Vi har ju som all inclusive, så därför så behöver jag ju inte bankkort, för vi har ju som egentligen allt, alltså jag hade 60 euros kontanter nu med, men jag har inte planerat till köp nå. Alltså jag menar så att vi har ju all mat och all ricka och sånt där, så det är som behövs inte. Okej, men nu ska vi gå och sova. Jonna vinka. Hejdå! Good morning! This is the today's first outfit. Yes, men vi ska gå och reservera handdukar och sen ska vi på frukost. Jag har varit tidigare ner redan och hämta handdukar. Men nu ska vi gå och reservera och sådär. Okej, där är vårt hotell. Det heter Sea Hotel. Sea Planet Resort typ. Och se nu när man kommer upp här. Här är då stranden. Och se vad det här. Alltså damn. Vi är som ovanför vattnet här. Oh my god. This is some nice shit, Jona. Fy fan vad nice. Okej, nu sitter vi i frukosten. Och alltså det fanns så 17 så mycket, men samtidigt inte så mycket. För det fanns så mycket sådana här konstigheter som vi... Jag vet inte, det var massa ostar och där och där. Men ja, här är vår frukost. Så jag tog minikrosanter. Rätta med hoppelier, nutella, ägg, saft. Ägg, bröd och tomater. Ja, yeah, och så se. Så fint. Så där, nu är vi här vid... Ja, tips. Nu hittar du en myra! Så vi är här vid beachen. Det blåst jättemycket där var vi var tidigare, den där grejen där. Så vi är här nu. Testa. Testa. Nej. Jag har en sex on the beach. Nej, du måste ju säga en sexy on the beach. Oho, är det femte ölen? Fjärde? Jag har inte räknat nu här. Yes. Oh my god. Okej, men nu har vi börjat simma. Och det var skönt, men det var kallt först, men sen blev det bra. Men vi har fått vitsis med färg, alltså... Nej, jag är också rör, så jag är ledsen, men alltså vi har fått ännu mycket för att vara första dagen, så ja. Så nu chillar vi här vid beachen. Okej, det visar sig som att det fanns ändå lunch här. Ja, vi har nu här pommes, några spaghetti och tomatsås. Vad var det här för något? Vad var det där för något? Jag vet inte. Det ser ju som fischen, typ. Chicken. Är det chicken? Ah. Ja, och sen är det var bara lite pizza kvar, men ja. Och sen lite sallad. Vi är inte så hungriga, men det är bra att det fanns här. Det fanns ändå mycket. Ja, ändå. Så nice. Och det är så fint här också. Eller, I love palmer, så. Och jag har invigt linneskjortan. Vad heter det vi hittar? Den här scenen, så de har säkert kvällsshower här. Vi hade ingen aning. Ja, så nu så ska vi till stranden en liten stund till. Nu är klockan 16:38. Och vi är som ännu här. Vad heter det? Jag har lagat en sån här strandklänning. Eller, jag fixar ihop en sån. Så den har jag på mig nu. Den är som öppen i ryggen. Ja, men vi båda har somnat i... Eller vi borde ha sovnat här, så att det får bli en stund. Det är säkert typ solbrända, så det är bara vitt och... Oh fuck. Okej, det är den här klänningen. Så jag har köpt en kofta grej från Loppis för 6 euro. Och sen sydde jag ihop den där bak. Yes, så här ser den ut.
Very nice. Men nu så måste vi fara för en body lotion. För att vi har av någon anledning inte. Men det ser ut som att vi har fått färg och foto. Och så ska vi duscha nu och så sådär. Så ska vi väl fara och äta sen snart någon gång. Okej, så där nu är det ett tag senare. Vi har duschat, haft next level smörj session. Alltså halva den där body lotion tog slut. Oj nej. Ja, så det tog slut för att vi måste ha använt så mycket. Jag lagar liksom typ 3 lager på Jonas mage och rygg. Men det verkar nog ändå ha blivit bättre. Så vi får hoppas att det nu under natten blir lite bättre. Vi ska ju of course inte sola på det imorgon. Men hoppeligen så blir det lite bättre och så. Jag menar, i mitt face är det inte alls lika med. Det var som här bränt och här. Men det har förklarat sig bra. Så att vi får hoppas att om någon dag så fixar det sig. Men vi får ta det lite lugnt nu. Alltså vi kommer definitivt inte få ut alls lika länge imorgon. Men vi får nog se hur det blir. Men nu så ska vi i alla fall äta. Och jag har typ lite kallt. Så därför så körde jag på så här mycket. Jag trodde inte att jag skulle ha så här mycket kläder någonsin på en kväll. Men ja, klockan är liksom 8. Så att det börjar ju bli kyligare. Och om vi ska äta ute också så kommer jag börja frysa. Jag vill inte frysa. Att jag har stickat tröja, den här läderjackan. Jag kan ta av den, men jag tycker att det är snyggare med den på. Jag tycker det är inte så snyggt med den här. Tyvärr. Så att ja. Och så fick det bara bli svarta byxor och sådär. Så nu ska vi dra och äta och se vad vi får för mat. Och jag har också hunnit ringa mamma och pappa. Lite skit. Det ser typ skit ut. Nej. Sådär, nu ska vi köka här. Vi ser det ser nice ut härifrån. Och här har vi en salig blandning. Och här har vi lite olika pastor. Och se det där. Ser ganska coolt ut. Så olika lampor och grejer. Lite efterrätt. Hur smakar den där? Helt ok. Helt ok. What the fuck? Det här är vår view från balkongen. Nu är det lite mulet då. Det är solen igång. 4 mojitos. Yeah. Yeah. Nu är det söndag. Så jag minns inte senast jag vloggade. Jag vloggade typ första dagen. Men yes, nu har det i alla fall gått några dagar. Och igår så var det sån här color party och foam, skum. Mm. Vad heter det? Soap party typ. Så ja, det var massa skum. Ja, jag lägger in videos här. Och sen så nu precis har vi varit ut på marknaden. Alltså jag hade med kameran men jag glömde att filma. Men här ser ni lite snabbt videos på hur det såg ut där. Vi var lite snabbt där och Jonas köpte 3 kjortor. Får hon visa på här. Ja, men det var lite sketchy. Vi var till en ATM sån där. En automat. Och sen så typ funkade det inte. Och så trodde vi att det är typ far i de där pengarna vi ska ta ut. Yeah, I don't know. Och sen så skulle vi, eller då Jonas skulle köpa de här kjolorna, så ändrade de det liksom från euro till lira. Och vi, alltså det, jag vet inte, man vet ju inte ifall de skammar en och lägger sig den, men det fick bevis där. Men nu så ska jag gå ner och ta drink. Ja, det har varit lite mulet idag på dagen så att vi hade ju inte sol och någonting. Precis liksom när vi skulle gå ut så blev det mulet och började regna lite. Så att ja, vi har inte gjort så mycket idag. Men såklart sen när vi liksom har duschat och så har solkräm och allt så börjar solen komma. Ja, nu ska vi dricka 3 drinks. Eller vi har ju all inclusive så vi kan ju dricka hur mycket vi vill. Och igår blev det lite mycket. Nej, vad så? Till denna pojke. Nej, skämtar. Vad så? Kom inte ens till middag.
låg på sängen och mådde skit. Jag sa allt. With one eye open. One eye open. When I'm sleeping. What the dog doing? Beep, ba, ba, dum. Det här är helt okej. Okay. Oj, men vis det ändå för fan. Innan du börjar knäppa upp. Nej, du har redan börjat knäppa upp. Passa. Ja, men det här är i alla fall min outfit. Jag har den här för jag har som bränt sönder mig här. Så jag har inte solat någonting här sen första dagen. Och sen ryggen har jag lite bränt, men jag har liksom, jag har håret där så därför syns det inte så bra. Och sen har jag mina linnebyxor. That I love very much. Och så har vi också fått lite chips shoppat. Det där, de här och Aftersun. Alltså det är så stor skillnad på marketen som är här i hotellet. Men när vi frågar var en market är så sa de här på reception jättelångt borta, 15 kilometer till Alanya. Ja, vittu. Ja, de sa ju det och sen så bara, nej det är 100 meter utanför. Ja, så den här på hotellet kostar, vad var det hon sa? Dubbelt med. Alltså 15-16 och där köpte vi den för 8. 20. 20. Nice. Och sen de här kostar här 3,50 men där 2,50. Och de här kostar här 2,50 och här. Och där vid marknaden 1,50. Skjorta nummer 2. Show me. Nice. Mm. Och vi ser det stan ut nu. Och the third one. Nu sitter vi här vid den här baren och vi har två mojitos och sen en sån här specialdrink. Jag vet inte ens vad det här är för någon, men ja, nice. Alltså den här kameran är för skit, men där är i alla fall havet och den där piren, solnedgång och så. Nu är vi på stranden här och shit, se vad fint. Så här har vi piren. Solen var här tidigare, men det gick ner på typ 5 min. Visst? Va? Solen gick typ ner på 5 min. Ja. Och vi har druckit några drinkar. Idag är det jag som. Idag är det jag som. Det var någon slags drink där som han gav mig och det var ganska god. Men Jonas sa nu att den har jättemycket alkohol i. Ja. Men vad ska vi göra nu? Äta. Dricka mer drinkar. Och sen så ska vi äta. Varför är det så jävla ljus? Okej. Okay. Mera alkohol. Och det här. Alltså det här var typ det bästa jag druckit. Det var visst shit mycket alkohol. Men det smakar inte alkohol. Och den har ingen namn. Utan det är de som har hittat på någonting själv. Så det är så sär, för jag kan aldrig fråga efter en sån här i Finland sen för att, I don't know. Och vi fick inte ens kolla, han bara, don't look. Secret ingredients. So that's sad, men ja, så här ser den ut. Pineapple juice och orange juice, ja. Visst. Och sen jävla mycket alkohol. Mm. Yeah. Så nu ska vi smutta på det här. Så här ser det ut här. Det här är lunchen. Vad är Kissu? Där! Hello! Hej! Den ser prägg ut. Yeah. Vårt hotell. Ändå ganska sick. Stor. Okej, okay, nu är vi här vid maten. Och jag har tagit pasta. Pommes, schnitzlar, chicken wings och lite sallad. Oliverna här är riktigt goda. Och ja, det var typ tagit ish, samma. Mm. Och sen så har vi vitt vin, Sprite och Coca-Cola. Nice. Okej, okay, another drink. Det ska vara take away, but ja. Och se vad fint han lagat till mig. De lagar extra fint till oss. Ja. Nej, men jag har ju ändå en drink. Ja, ser så fint. Och de känner igen liksom vad vi ska ha. Hallå! Hallå! Åh, vilka sötisar. Mm.